I den här guiden ska vi titta lite på hur vi kan göra en split toning effekt på den här bilden. Och vi kommer jobba med ett par olika lager och det kommer inte vara någon lång guide utan det här kommer gå ganska snabbt. Jag ställer mig på lagret som jag har aktivt, det är mitt bakgrundslager. Jag väljer Ctrl eller Apple J för att skapa en kopia på det. Jag väljer att skapa någon typ av svartvitt variant av det översta lagret. Och jag skulle kunna gå upp under image eller bild, justeringar och välja det här alternativet. Bilden blir då i en viss gråskala. Jag tar det i lagret och backar tillbaka till 80% cirka. Ställer mig på mitt första bakgrundslager och där väljer jag att lägga på en gradient map eller övertoningskarta. Och så väljer jag OK. Jag får upp det som ett alternativ. Och hade jag nu valt att jobba i CS2 eller CS3 så hade jag fått upp en dialogruta. Men nu jobbar jag i CS4 och då får jag upp justeringspanelen. Och där kan jag då klicka vilken typ av övergång vill jag ha i den här bilden. Jag klickar och så väljer jag någon typ av effekt här. Olika förinställningar och jag gör det enkelt för mig och väljer någon av de förinställningarna som finns. Här ser vi, nu har jag fått en möjlighet. Jag har fått en viss typ av effekt på bilden. Jag kan nu gå ut och välja hur mycket ska de olika färgerna påverka. Just nu är det tre olika färger som bygger upp min split-toning i det här fallet. Jag tar bort en av dem för jag vill att jag bara ska jobba utifrån två olika färger. Nu kan jag välja hur mycket av den här färgen ska jag ha. Hur mycket av den där färgen ska jag ha. Vill jag ändra färger? Då kan jag klicka på någon av de här olika färgburkarna som jag brukar kalla det här nere. Och då kan jag gå ut och välja. Okej, vi vill ha lite mer åt det där hållet. Och så väljer vi okej. Och nu kan jag då styra hur mycket och hur fort ska den gå över till en viss färg. Det var de här väldigt lika. Jag kanske att jag väljer att klicka och ändra någonting på den här också. Och här kanske vi skulle vilja ha något som var mycket mörkare. Vi kan gå ut, välja någon typ av färg, välja okej. Och nu kan jag också här gå ut och välja hur fort ska den gå över till en viss typ av färg. Så att detta var ett sätt att jobba med split toning i Photoshop. Som sagt, här kan man laborera hur mycket som helst. Eller så går man tillbaka till någon av de varianterna som finns som standard. Och så väljer man okej. Och där har man sin effekt. Sedan kan man ju givetvis gå också och ändra hur mycket den ska vara genomskinlig. Så att jag inte släpper igenom lika mycket och inte får lika mycket effekt. Så det är bara att laborera på. Men där har vi den. Skapa ett lager som gör om till gråskala. Skapa ett nytt lager med övertoningskarta. Laborera med någon typ av föreställning. Och sen justera med opaciteten eller genomskinligheten. Lycka till!